är det spännande. Vi ska prata lite om Jerringfonden alltså, som många föreningar och ledare och tränare inom parasporten har stor koll på. De gör mycket för paraidrotten på alla möjliga sätt. Ett sätt är att de delar ut pris på 60 000 kronor. Och vi fick en liten bild av vad Jerringfonden är för någonting. Och här för att dela ut årets pris från Jerringfonden så välkomnar vi upp ordföranden och ledamoten för Jerringfonden, Birgit Rösblad, och ordförande Kerstin Stenborg, ledamot. Välkomna. Ni har ett stort engagemang i parasporten. Vad är ju Jerringfonden mer för någonting? Ja, som det framgår av den här filmen så stödjer vi verksamheter för barn och ungdomar med särskilda behov. Och vi stödjer forskning. Vi ger forskningsanslag varje år. Och det kan gälla sådana saker som för tidigt födda barn, barn med fetma och övervikt, men det är också barn med psykiska funktionsnedsättningar eller socialt utsatta barn också. Så vi är och fonden har funnits sedan 1955. Ja. Det är långt. Jag har också fått pengar från Jerringfonden. Ja. Jag ska inte berätta vad jag köpte för de pengarna kanske. Jag kan berätta det sen. Ja, det går att göra. Vi stöder också konferenser. Ja. Så 2008 så genomfördes en konferens. Nordiska musikterapeuter ordnade en konferens. Och en av de dagarna handlade enbart om barn med särskilda behov. Och det var vi då, finansierade vi den dagen. Ja. Och väldigt stor del av våra pengar går också då till aktivitetsbidraget som går till föreningar och skolor som arrangerar då fritidsaktiviteter eller lägerverksamhet och liknande. Och sen kan också då som sagt deras lärare och annan personal få stöd för sin fortbildning för att lära sig mer omkring de här frågorna som är så viktiga för att utveckla barnen. För ikväll delar ni ut en prissumma om 60 000 kronor där 50 000 går till en förening. Och 5 000 går till två stycken inom föreningen. 5 000 var inom föreningen. Ska vi titta? Grattis säger vi till Skövde HIF, och vi välkomnar upp från Skövde HIF Peter Collin, Måns Westberg, Agnes Persson. Välkomna upp på scen. Peter, om vi börjar med dig. Vad betyder det här priset? Ja, det är ju så att den glädjen att bli... Ja, vad ska jag säga? Det här är min glädje att hålla på. Det är bara så. Det är värt en applåd. Måns, ska vi fråga dig? Ska jag hålla micken? Ska jag hålla den åt dig? 5 000 kronor. Det är mycket pengar. Säg,
Vad ska du använda pengarna? Vad håller du på med för idrott? Vilken idrott tycker du är rolig? Bandy. Innebandy? Ja. Men man kan ju inte köpa bollar för 5 000 kronor. Det blir väldigt mycket bollar. Men kanske något lägre eller någonting sånt man skulle kunna använda pengarna till. Ja. Stort grattis, Måns. Agnes, ska vi kolla med dig också? 5 000 kronor. Känns det bra? Ja. Härligt. Och du har du också på innebandy? Ja. Vad är det som är så kul med innebandy? Olika. Olika saker. Är ni ett bra lag? Ja. Är ni många tjejer i laget? Ganska. Ganska många. Bra. Stort grattis till dig också. Tack. Så får ni lite diplom här. Här får ni ta emot lite. Ja, men då börjar vi med att dela ut priset till Skövde handikappidrottsförening som startade 1997 och har sedan dess utvecklats till en betydande inslag i Skövdes idrottsliv för funktionshindrade barn och ungdomar. Verksamheten har främst inriktats på innebandy och fotboll. Föreningens idrottsskola har ambitionen att låta barnen få pröva på många olika sporter och fritidsaktiviteter. Alla ska få vara med. Vi ger alla barn rätt att utvecklas, prova på och glädjas på lika villkor. Ja, vi är så glada att kunna lämna över det här diplomet och priset. Och jag ska dela ut priset först då till Agnes Persson. Och motiveringen är Agnes är ett föredöme för sina kamrater och har alltid haft ett mycket stor närvaro under träningarna. Agnes bidrar med kamratskap och glädje och genom idrottsskolan får hon idrotta på sina egna villkor. Grattis. Och så motiveringen till Måns Westberg. Måns har genom sitt positiva sätt och sin vilja alltid bidragit med gott humör under träningarna. Gemenskapen med kompisarna ger massor av energi och glädje. Grattis, Måns. Härligt. Nu efter kramkalaset så vill fotograferna ha er här. Vi måste kan ni vända diplomen lite så här? Och så tar vi bort. Kan du hålla i den där? Så där, va? Blir det där bra?